Hello everybody and everyone, it's two Swedes playing games. Och vi har Vi tycker inte att det var så kul att vara här. Nej, vänta, har jag... Varför har jag... Det var inte så jättekul att vara här. Så vi tar våra saker, de viktigaste sakerna. Och så vi kanske vill ha kvar lite grejer här för att vi skulle bara... Och vi kan ha kvar lite och sånt. Det där kan vi stämma. Ja, det... Har du resurser till att bygga en båt? Eller två båtar? Ja. Vad bra. Bygger två båtar förresten. Ja, vi gör det nu här. Så där, Tobias. Vill du ha båt? Så vad vi tänkte säga var att vi är på väg hem nu. Ja, vi är på väg hem. Med våra hundar. Förstår ni? Vart är min hund? Han är här ute, tror jag. Där! Det är min. Nej. Där är du. Där! Kom ner. Ja. Vi börjar... Vart ska vi åka? Hem. Vi ska åka ditåt. Var? Följ efter mig. Du har ditt huvud vänt bakåt. Nice. Jag åkte på en hund så att jag svängde. Där är det där scary stället. Aha. Vilket håll kom vi ifrån? Jag hittar nu. Vi ska åka till höger här. Ja. Akta, det är ett grund där. Yes. Haha, kolla grisen som sitter där. Nu försvann du igen. Det är typ när vi råkar krocka in i varandra med båtarna. Ja, men du är borta. Men följ efter båten då. Ja. Följ efter den osynliga båten för att hitta hem. Rakt fram, framöver. Rakt tillbaka, framöver. Nej. Åker igen det här passet. Kom igen. Det har inte... Yes. Där borta är vattenfallet. Vad är det? Vad är det? Det borde man kunna råka rakt upp för. Kanske. Vi kan försöka. Men sakta ner nu. Är det vattenfallet till vänster eller till höger? Till höger. Okay. För att jag kommer ihåg att vi stannade där och gjorde båtarna. Just det. Nej, jag vill inte. Det funkar inte så bra. Så nej. Jag bara båten. Och så går vi resten av vägen. Så lämnar vi båten här inför framtida resor. Vet vad man skulle kunna göra? Man skulle kunna bygga en hamn här någon. Ja. Det ska för man. Det här är ett väldigt bra ställe för utresor till världen. Så att nu har vi lagt ut en liten bas där borta. Som vi kan vägen till. Blir det att lägga ut fler baser snart. Men jag kommer ta och... ta meloner på vägen hem för att vi går förbi fan. Här har vi är redan hemma. Nej då. Jag tycker vi går in i vårt hus och så först. Vänta, jag ska ta meloner här för jag vill ha meloner för jag vill... Det är så här med meloner för att det är ska vi gå ut och jaga monsterna? Det kan vi göra. Så väntar vi tills det blir natt, sen går vi ut och jagar monster. Det kan man säga. Det var ett tag sedan. Jag är ju ganska låg level. För att jag lyckades stömer ett avsnitt. Vi hade men, level 21. Då går vi in i huset då. Det här känns som att det var väldigt länge sedan vi var här. Hem, ljuva hem. Hem, ljuva hem. Jag gör varsitt ironsvärd. Ja.
Har du några pinnar? Snart. Ja, jag har två stycken. Här, ta dem. Mamma. Jag ska ge en till låda. Bara för att vi behöver en till låda. För att vi slänger så mycket skräp. Tack. Det där är en världsaksskit. Jag tar också och gör en låda som... Vad gör du? Som jag har bredvid min säng. Där min säng. Där ligger lite... saker som är vitt. Ham, ham, ham. Kom det nu? Ja. Oh. Okay. Men då klipper vi tills det blir natt. Mhm. Ja. Natt. Så. Natt. Då kör vi, tycker jag. Ja, vi gjorde så att vi gick ut ur servern under tiden. För att... inte vår mat skulle gå bort. Vi går det här. Följ efter mig. Vi håller ihop som ett team. Zombie! Utan zombie. Bra jobbat. Jag tar creepers där borta. Spindel! Nej, det vill inte. Varför lyser det borta? Jag nej, jag orkar inte kolla så jag har en spindel. Men vi måste, ska vi kolla det då? Har du glömt en torch borta? Jag vet inte. Kom hit. Följ efter mig. Det är creepers på vägen. Okej, okay, vi det känns som att vi tar den här vägen. Fast det är en creeper upp också. Men vi börjar han vill lätt att slå. Han lever inte så länge till. Wow, det brinner här som brinner. Vad 17? Vad är det här? Vad 17? Tobbe. Wow. Ah, nej. Vad är det där? Jag vet inte. Jag har inte hunnit kolla riktigt än. Jag började brinna. Wow. Creeper bakom dig, creeper bakom dig, creeper bakom dig. Vad är det här? Det är någon slags typ... Det är någon slags meteor. Ja, jag tror nästan det. Wow, jag kommer dö! Var det med när du började spela? Nej, det var det väl inte. Va? Jag var väl inte med när vi började spela? Nej, nej, verkligen inte. Det skulle vi så långt ha sett. Det var 17. Nu börjar vi dag. Vatten! Och så vatten! Ja, vatten! Jag håller på att bli dan. Förändrar situationen lite. Då blir det lite mindre läskigt här fan. Men jag tycker vi går iväg och forskar nästa. Utan att börja brinna. Det är en netherrack. Mhm. Är det någonting på nether? Vadå? Simon, det är ett hål här. Ett hål? Vem går först? Akta pressure plate framme. Jag vet, men... Men jag har väl inte direkt något val. Vänta. Kan du kolla förbi hörnet? Det lyser någonting. Det är en torch där som lyser. The invasion has just begun. Mhm. Nej! Va? Var 17? Var 17? Seriös? Nej. Skit! Kolla. Spring! Spring! Var 17? Nej! Seriöst? Alltså... Jag ser Brian. Han bakom mig. Ja.
spring in i huset. Jag håller på. Hej. Vi borde vara säkra. Okej, här. Så. För 17. Simon. Kolla vid dörren. Det är läskigt. Ska vi attackera honom? Nej, låt han vara. Han kom för 17. Okej, det här var... Varför håller du på med natt igen? Ingen aning. Ser du honom någonstans här? Tobbe, vi klarade. Ägd. Det är en lärare av oss. Men jag tror inte Herobrine är direkt dödlig. Va? Nej, joina igen. Vart är han? Jag tror inte vi vet det. Ska vi gå och lägga oss eller? Vi går och lägger oss. Jag sitter och skakar, det är så sjukt äckligt. Det stod ju så här uppdateringen Herobrine removed. Ja, nu lägger jag i sängen ifrån. Fy 17. Ja, men då ska vi väl ta och avsluta det här avsnittet. Fy 17. Hur... Ja, du. Alltså... Hur lyckas någon person som har namnet Herobrine komma in på vår server? Tobbe? Oj, jag hade råkat mute min mic. Tobias? Ja? Herobrine var precis inne i vårt hus. Va? Okej, tack så mycket för att du kollade och vi ses i nästa avsnitt. Ja, skit! Okej, tack så mycket för att du kollade och nej! Vi ses i nästa avsnitt av Krusa flyger inte! Och som vanligt, Krusa flyger inte! Barkshop!